Hey, who the hell are you? Nej, skämt åsido. Första gången jag var här och träffade Robert och Fredrik som skulle starta Resultify satt jag på ett annat jobb. Och jag skulle bara träffa Fredrik och Robert helt random. Så öppnar en jättestressad kvinna med siktet inställt på månen dörren och sa hej, varför vill du jobba för Resultify? Det var mitt första intryck av Liselott. Mitt första intryck med Liselott, där lyssnar hon mer än hon pratar. Mitt första intryck av Liselott var ordagrant att hon sa jag vill vara vd och jag har gjort en affärsplan. Men för att man ska förstå det första intrycket så måste man kanske rulla tillbaka bandet lite grann. Och då var det ju att Resultify föddes som en galen idé på en whiteboard i Hua Hin. Den idén snurrade sen vidare på en härmiddag med herr Robert Lind. Efter det så kom Liselott in i bilden. Och när jag landade med planet från Thailand och träffade Liselott för första gången så sa hon jag vill vara vd och jag har gjort en affärsplan. Det andra Liselott sa då var imorgon har jag en intervju med Sydsvenskan så är jag vd för er eller är jag inte? Jag tog ju skrivbordet mitt emot Liselott i hopp om att mycket av hennes egenskaper skulle smitta av sig på mig. Jag kom från en lite annan sorts arbetsplats, lite annat arbetsklimat. Och hon sa, stäng inte in dig. Vi vill ju vara din familj nu. Sen dess har jag en liten annan syn på Resultify-familjen. Så där räddade hon min dag. Det är inte så mycket typ att hon gick in i det projektet och hjälpte mig med det. Det gjorde hon också, men det är liksom det är hennes chef eller det är hennes uppgift som chef och arbetsledare att göra. Det som gör henne till en riktigt, riktigt bra chef, det är att hon hjälper mig bli bättre på vad jag gör. Hon borde bli årets chef därför att hon är den absolut bästa chef jag någonsin har haft. Och då har jag ändå haft en del bra chefer. Jag har haft många dåliga chefer också, men många bra. Men Liselott var absolut bäst. Varför borde Liselott bli årets chef? Liselott kan fan inte bli årets chef. Hon har inte koll på någonting. Hon kommer inte i tid på morgonen. Va? Hon klär sig inte ens som en chef. Hon är kort. Va? Hon har ingen attraktionskraft. Hur fan ska Liselott kunna bli årets chef? Liselott borde bli årets chef för att det är hon verkligen värd. Hon jobbar hårt, hon får saker gjorda och hon får dem gjorda på ett sätt så att folk faktiskt tycker det är roligt att göra det. Idag fyller Resultify 2 år. Tack så hemskt mycket för att ni är med oss. Och stort tack till alla våra kära medarbetare runt bordet. Häng med, vi har mer att ge. Skål! Skål! Skål!